tränar du bra. Chips. Vad fan, det var surt. Det kändes... Lite rasad. Ja. Ja, men det är bara att köra. Det känns ju lite hopplöst. Det går bra nu. Maria? Vad gör man om man känner glädje? För jag är inte en elak människa. Men jag blev jätteglad när deras ton rasade. Jag kände lite segervittring. Tänkte, nu har vi chansen här. Nu rasar alla andras ton. Nu kör vi. Nej! Helskottas. Okej, snabbt upp. Att bygga de där sista på varandra, det tar inte många sekunder. Men det blir också väldigt ostabilt om vi bara ska stapla. Men jag tror att ska vi komma i kapp så är det det vi måste göra. Ja. Då är det en minut kvar! Backa, backa. Det är en minut kvar och jag ser att vi ligger inte sist. Och det är lite blåsigt i tältet och Nor bara, jag lägger på en till. Tio, nej, Nor. Fem, fyra. Nej, Nor. Tre, kom igen, feg du är. Två, ett. Och där ska ni vara klara. Han. Applådera väldigt försiktigt. Nej, inte klappa. Men jag känner att Maria och Katarina är högre än oss. Men även när jag tittar bak i vaxen på Linda och Jessica så är alltså, de också lyckats. Nu tänker jag ju att vi har vunnit detta. Ja, tiden är ute och vi har högst ton. Nej! Det spelar ingen roll att det rasar, för tiden var ute vid er högst ton. Det såg alla, men det var bra ett tag. Men innan det rasade var det över en meter högt. Men Maria Montazami, när det rasar så hör jag så här...